Ja, jag vill bara återigen tacka för att ni kom till denna minnesstund. Jag är säker på att mamma, ja, hon blev så glad för att se så många här. Vi behöver komma bort lite från Stockholm. Danne. Men vad fan? Du har ju ditt jobb där. Jag ringde min chef i morse om att bli förflyttad hit. Och de behöver nog. Johanna, du ska söka svar här i Lyckovik. Vad är det här? Vi hittar någon i bakluckan på bilen. Är det Madeleine? Jag ser kärlek. Mörk, förbjuden kärlek. Älskar du henne? Jag måste få veta vad som hände. Jag tror att du också vill det. Jag vet att det är du. Du kan lämna mig och min familj i fred nu. Jag kan fan inte riskera mitt jobb för dig. Himmel, jag mår gott. Ja, jag är just till mat i alla fall. Nu kör vi pendlingen, det vet ni. Jag har nog aldrig varit så glad någon gång. Du vet vad jag gör med stiga pojkar. Ingen tycker om mig. Jag fattar om du är arg på din pappa för att han är otrogen, men ta inte ut det på mig. Ah! Fattar ni vad han gjort? Västen! Han har fruktansvärt överlägsen attityd, vet du det? Hon har förstört han! Det är inte så jävla lätt. Du har sagt det några gånger. Vanessa! Svårt att säga att det här kommer sluta.